Du pratade idag om att dagens museer verkar i en paradox. Vad menar du med det? Jo, med det menar jag att museerna, inom museerna och i deras omvärld är man väldigt upptagna med att diskutera vad museerna ska göra. Vad de bör syssla med och hur de ska utföra olika typer av uppdrag. Men då tror jag att man tappar bort den frågan som är egentligen både enklare och svårare på samma gång. Nämligen, vad är ett museum? Vad har det för så att säga, grundläggande syfte? Varför finns det överhuvudtaget museer? Och när man talar om museer som kulturella institutioner så kan man följa upp med frågan, vad är det som museerna institutionaliserar? Det är paradoxen för mig. Och jag menar naturligtvis att det är den här sista frågan som egentligen är mycket viktigare än vad museerna ska göra och syssla med. Den kommer så att säga sen ovanpå. Hur kan museerna rusta sig för att vara relevanta i framtiden då? Eller, ja. Ja, alltså enligt min idé så ska museerna ta den här diskussionen om vad ett museum är, varför det finns museum och vilket syfte det fyller. Och sen när man har börjat få dimmorna att skingra sig på den fronten, då är det dags att börja diskutera hur man ska kreera uppdraget och vad man ska göra och hur man ska ändra sig. Och den här frågan, då måste jag ha en svar på den här frågan vad museum är för att det hela ska bli hänga ihop på något sätt. Och vad jag då har försökt prata om idag, det är att jag tror att museer fungerar som manifestationer över förändringar i den samhälleliga normbildningen. Vi behöver alltså förändra våra normer med jämna mellanrum i vissa hänseenden av det enkla anledningen att samhällsomvandlingen går så fort så vi kan inte hålla oss med gårdagsnormer utan är hela tiden tvungna att datera upp dem. Och jag tror att det förhåller sig så att när den här normbildningsprocessen går in i nya kritiska skeden då tenderar vi att bygga nya museer som en sorts bekräftelse på att nu har någonting ändrats. Och det här stämmer faktiskt förvånansvärt väl med all empiri som man kan skrapa ihop i området. Så. Mm. Jag tänker, skulle man kunna tänka sig förändringar på, inom organisationen, museernas organisationer och i finansieringen för att följa med i normförändringen? Ja, det tror jag överhuvudtaget. Alltså, det är ju... Museer är väldigt känsliga att diskutera i förändringsperspektiv och jag har ju sysslat väldigt mycket med det under mitt yrkesliv och kunnat konstatera att vissa typer av förändringar och uppriktigt sagt så får de inte vara allt för genomgripande och allvarliga. Det klarar man mycket väl av, men börjar man närma sig det som är mera kärnfrågor och riktigt viktigt, ja då tar det nästan hus i H. Det gäller både inom museerna själva och i den politiska världen och i deras omvärld i övrigt. Så det är ett känsligt område och det stämmer väl med min idé om att normer är också en väldigt känslig fråga som man inte bollar med hur som helst. Hur skulle du själv vilja se rollen för framtidens museer och var skulle gränsen gå mot samhället? Ja, alltså museer är ju en del av samhället. Det är ju samhällsinstitutioner och det är enligt min föreställning institutioner som har en väldigt specifik och viktig och tydlig roll i just den här successiva, ständigt pågående omvandlingen av vilka idéer som ska hålla ihop samhället. Och jag tror ju att de museerna, de som arbetar i museerna själva ser det här förhållandet, blir medvetna om det och inser det, då kan de ju börja arbeta aktivt med det och se sin roll på ett annat sätt än när de bara gör det mer eller mindre i bästa fall på känn. Så att potentialen är, som jag tror det, väldigt stor. Mm. Jag tänker, tror du att museerna blir mer politiska i Sverige eller mer ideologiska? Det är väl svårt att säga. Just det är väldigt svårt att säga. Just nu har vi väl lite grann en politisk kris när alla partier tenderar att klumpa ihop sig i mitten. Och alla tycker ju mer eller mindre likadant. Så att vem är då politisk och vem är opolitisk i ett sån situation? Det är svårt att säga. Mm. Är du med någon vänförening eller har du något favoritmuseum? Mitt favoritmuseum är nog... Ja, det är nog ändå Riksmuseet. Tack så mycket. Tack.